Ja, till slut är det Sollentuna som tar poängen efter många dueller framme vid nätkanten. Ja, det är Sollentuna som drar längsta strået där, men det hade vi lika gärna kunnat vara Linköping som vinner den där poängen. Lindgren parallellt med sidlinjen. En bra anfall, bra försvar. Ja, det är Linköping som tar den poängen till slut, men uppoffrande spel av upptäckningen hos Sollentuna. Ja, det är kul att se att Linköping kan ta tillvara på de lägena de får. Jag tycker de förtjänar den där poängen garanterat. Hittar ner via Anita Nolsjö, Annie Sätterqvist. Jag måste säga, jag är mycket imponerad av Annie. Kommer in här med riktigt bra anfall trots sin ringa ålder. Snabbt i mitten, där är Anissa Tekvist avslutad.